Jag frågade er. Vad skulle ni ha gjort om ni fick ett helt badhus för er själva? För en hel kväll. Och ni svarade. Dags för att göra en olika typer i badhuset del 2. Så att, vad har vi att vänta på? Vi kör igång den här videon direkt. Och i första delen av olika typer i badhuset så pratade vi om väldigt många karaktärer. Men några grejer vi faktiskt pratade om, det var det här. Inte hänga på linan. Ja, så vi hann ju med en hel del karaktärer och situationer faktiskt. Och nu är det dags för helt nya grejer och många av de här är helt tack vare er. Så tack så jättemycket för alla som skickade in superbra tips på min Instagram. För jag frågade ju er vad ni ville se för typer och situationer i en del 2. Och en grej som jag bara vill säga till er innan vi kör igång videon, det är att jag vill tacka så jättemycket för alla som har tittat mina videos sista tiden, alla som har prenumererat, slagit på notisklockan. Det betyder supermycket. Så tack, tack, tack. Och den första typen som jag tänkte att vi skulle prata om idag, det är den här typen som faktiskt ganska många av er skrev. Och jag kan känna igen mig i den. Men den som absolut inte vill bada på idrotten i skolan. Inte bada! Jag säger att här inte badar vi allihopa! Vart ska alla åka till vården? Nej, jag vill inte bada! Fan! Okej, men det kanske inte riktigt gick till så där, men det var typ så det kändes. Nej, men alltså man hade ju verkligen de där dagarna när man kände bara så här, gud, jag vill verkligen inte bada just nu. Sen är det ju jättebra om man kan släppa det där, för det är ju så himla bra att man får den här simträningen i skolan. Det betyder ju supermycket. Hur många av er gillar egentligen att bada? Släng en kommentar nedanför så får vi läsa i kommentarerna sen. Och i den här videon så kommer ni få se min fantastiska vän Victoria Adler. Vi gick samma teatergymnasium och hon pluggar skådespel i England nu. Hur coolt, hon är grymt duktig. Henne såg ni också i del 1. Och nästa typ vi ska prata om, den tror jag många av er kommer känna igen, men det är ju såklart den oroliga mamman. Ja, men det blir jättetrevligt, Marianne. Ja, men så kommer det över där. Vi bara badar lite nu med Liselott! Nej, akta där nu. Ja, Liselott. Nej, det är bara hon som tänkte ett minut. Liselott! Akta! Ja. Nej, hon gör ju alla tokiga saker, du vet. Hon är ju i den åldern nu, säger jag. Så man måste passa henne hela tiden. Nej, Liselott! Ja, det är okej. Okay. Bra. Nej, det är okej. Okay. Hon bara gick upp där lite grann. Ja, men vi ska se klockan 2. Okej, okay, men jag hör av mig sen. Hej, hej. Nej. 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 Liselott! Liselott! Och när jag tänker tillbaka på mitt liv så kan jag verkligen känna igen mig. För det är verkligen så att vissa föräldrar kan verkligen bli otroligt oroliga. Och egentligen med all rätt. Alltså det är ju ganska läskigt om det skulle hända någonting. Så att jag förstår dem. Men det kan ju bli lite jobbigt för barnen liksom. Men jag förstår föräldrarna också. Det är så himla svår gräns det där alltså. Nästa typ vi ska prata om, det är den lite mer nonchalanta i duschen. Någonting. Ska jag duscha? Ja, men inte med tröjan på, idiot! Varför tar du med den för att jag ska duscha! Okej. Okay. Ah! Alltså, är din också helt iskall? Ja, gud ja. Känn!
Sluta! Gud, det är sluta! Sätt i nacken i världen! Det kan vi sluta! Ja, på riktigt! Men gud, lägg av! Ja, jag ska. Men bara sluta! Jag har inte gjort någonting. Oj, duscha! Jag vill bara bete dig normalt, gud. Men aj! Ja, ni. Vad ska man säga? Det kan bli lite mycket ibland. Alltså. Nej tack. Ja, nästa typ vi ska prata om, det är den som personen som alltid blir kissnödig. Nej, sa han det? Va? Nej, men berätta mer. Det här jag måste höra det. Det är helt fantastiskt. Så länge sedan jag väntade på det där. Mamma! Nej, sa han. Mamma! Mamma! Vad är det, gumman? Mamma, jag är kissnödig! Gumman, nej. Lugn nu. Mamma, prata telefon. Ja, nej men fortsätt. Alltså det är helt sjukt. Så länge nu jag väntar på det. Mamma! Mamma! Hjärtat, vad är det? Jag är kissnödig! Gumman, du gick på toa för en halvtimme sen. Det är ingen fara. Mamma, prata telefon. Ja, men jag är jättekissnödig igen! Ja, nej, det är bara... Ja. Nej, hon behöver gå på toa hela tiden. Mamma! Vi tar det samma. Mamma! Okej, vi pratar sen. Toodaloo! Så då, gumman. Ska vi gå på toa? Nej, nu är det för sent. Nej. Jag säger nej. Nej, tack. Usch. Nej. Usch. Ah, bryt. När det gäller att hoppa i badet så tänker jag att det finns ju lite olika karaktärer. Vi har ju den här typen som är självklar som bara springer och hoppar i. Först är ni ett rutet ägg. Glad påsk på er! Och sen så har vi ju den här karaktären som tar det lite mer försiktigt när det gäller att komma i vattnet. Vilken av de här två är ni? Kommentera här nedanför. Jag kan ju avslöja att jag är den som tar det väldigt försiktigt i, alltså. Det har jag sagt er förut, men jag är en sjuk bagkruka, alltså. Herregud. Sista typen vi ska prata om idag skrev sjukt många och jag är lite osäker på den här för att jag vet inte exakt vad ni menar. Men ni pratar om den här typen som tror att den är bättre än alla andra. Men snälla, använd badring. Det finns barn som tittar. Lilla gubben. Fy fan. Snälla! Ska vi behöva visa hur man dyker? Det är bara att göra. Där fick han. Just det! Så att jag försökte verkligen göra min version av det här liksom. Vi får se om ni tyckte att jag liksom levde upp till det ni skrev. Släng en kommentar här nedanför, för det var ganska svårt att tolka. Men jag tänker väl att det är en person som är lite mer kaxig och lite mer dryg och liksom tar lite mycket plats typ och kanske säger åt de andra men kanske inte är jättebra själv typ. Tack så jättemycket till min fantastiska vän Victoria Adler som var med i de här sketcherna. Visst är hon grym, kolla in hennes Instagram. Hon pluggar skådespeleri i England, det är sjukt spännande att följa hennes liv där. Så tack så jättemycket och tack till Enköpings idrottshus för att vi fick vara där och filma. Det betyder asmycket. Så tack så jättemycket. Ja hörni, är ni beredda att titta på lite härliga bloopers nu då? För att innan vi avslutar så ska vi rulla in i dem. Men då vill jag tacka så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Tumma jättegärna upp den och skriv vad ni vill se för videos framöver. Och kom ihåg att från och med 1 juni, då börjar vi jobba heltid med det här. Så att då ska vi göra massa videos. Så det är bara att kommentera vad ni vill se. Ha det bäst nu hörni, ni är fantastiska. Tja då! Du vill liksom sitta en stund i bubbelpoppen. Ja, det. Nej.
Okej, nu bryter vi den här. Nu bryter vi den här och så tar vi nästa scen. Vi bryter den här. Sorry. Okej. Ja, den är bryten. Du är bryten, Eirik. Just det! Nej, men jag sa ju det. Hur säger man? Men hur säger man? Systern i... Systern i säger man ju fan. Nej, den bjuder vi på. Den var gratis. Only for you guys. Sen så kommer vi över. Ja, den börjar filma åt andra hållet.